Välkommen till Botkyrka. Välkommen till Halland och Folkets hus. Det är jättekul att se så många här idag. Och det är jättekul också att vi livesänder. Så de av er som följer med idag via livesändning, välkommen. Och ni kan titta på den i efterhand också. Ni ser här att vi har folk här från hela landet här egentligen. Från Västerbotten, Göteborgs stad, ja, Österåker, Nyköping och så vidare, så vidare. Jättekul! Jag har lärt mig mycket om svensk geografi genom den här grejen, så det är bra. Men som när jag pratade med vår IT-chef precis innan det här, Mikael Ölund som sitter där, han ställde frågan, ja, men varför är den frågan så viktigt? Varför är det så relevant? Varför vill så många komma hit och prata om de här sakerna från olika sidvinklar? Vi har en väldigt spännande dag framför oss, tänker jag, och i Botkyrka försöker vi, notera ordet där försöka, jobba holistiskt, det vill säga se till helheten. Och det ska vi också försöka göra detta idag. Och det är därför vi kommer att börja med politiken. Vi kommer att börja med barnen såklart, för det är det allting går ut på så att säga. Men vi har också fått både från SKL och Skolverket här, så att vi får en helhetsbild. Och sen självklart alla ni leverantörer som är här. Så att jag ser verkligen fram emot en spännande dag. Så Emanuel, välkommen! Tack så mycket, snart så. Tack så mycket, Tony. Emanuel Kronskevich heter jag och jag är ordförande i utbildningsnämnden för Botkyrka kommun. Och jag vill börja med att säga välkommen till Botkyrka. Och jag är väl medveten om ironin att stå med en papperslapp i handen på en konferens om digitalisering. Men bortse från det, ni snälla. Botkyrka kommun ligger på ungefär söder om Stockholm. Vi har en politisk majoritet bestående av socialdemokrater, miljöpartister och vänsterpartiet. Och vi har varit en väldigt stabil majoritet väldigt länge. Och jag brukar säga så här att Botkyrka brukar inte kallas södra porten till Stockholm. I alla fall inte än. Men det är ju så med, nämner man någonting tillräckligt många gånger så brukar det fastna. Så, södra porten till Stockholm. För det är ju precis det kommunen är. Belägen mellan Södertälje och Stockholms stad, precis vid E4, så har Botkyrka kommun ett fantastiskt läge. Ett läge som vi inte är sena med att utnyttja. Och vi är en snabbt växande befolkning i vår kommun. Vi är 90 000 invånare, det blev vi förra året. Vi är en väldigt ung och en väldigt heterogen kommun. Vi pratar över 160 olika nationaliteter. Vi pratar över 160 olika språk. Och är 160. Vi är 163 nationaliteter och pratar över 100 olika språk. Det är en enorm blandning och också något som vi ser som en enorm tillgång. Och det här är ju samtidigt som kommunen har väldigt stora ambitioner om att utvecklas. Samtidigt som vi försöker bygga fler bostäder, vi jobbar med att få fler företag att komma till vår fantastiska kommun. Och dessutom hela tiden värna om en stark och välutbyggd välfärd. Vi har en väldigt expansiv bostadslinje. Vi satsar på att bygga bort bostadsbristen i länet, men också bygga bort den segregation som vi många gånger ser i vår kommun. Och det här arbetet har vi någonstans kapslat in under begreppet nya Botkyrka. Och jag skulle kunna prata väldigt länge om nya Botkyrka, men det här är en helt annan typ av ett helt annan typ av sammanhang, så jag väljer att inte göra det. Men nya då? Nya för ju ens tankar väldigt lätt in mot framtiden, det som är nytt. Och framtiden, ja, men typ som den här modifierade tillbaka till framtidsbilen DeLoreans. Jag vet inte av er hur många som har sett den filmen, men jag tyckte att det var lustigt att ha med den bilden här idag i alla fall. För mig så är framtiden ytterst digital. Och det är väl det vi ska försöka behandla här idag. För vad betyder digitalisering? Vad betyder digitalt för politiken i Botkyrka?
den biten brottas vi fortfarande mycket med. Vad innebär det här? Och det är ju inte så enkelt. Vi brottas med att ta steget vidare till nästa steg, att sluta prata om devices och börja prata om det som det faktiskt handlar om. Vi tar steget från att prata om datorsalar eller bärbara PCs till att prata om Macs och Chromebooks. Och till vart ska vi egentligen med den här diskussionen? Hur går vi från att prata om datorsalar, Chromebooks och så vidare? Vad betyder egentligen digitalisering? Och det är här vi står idag. Och det är det här jag tror att många kommuner i Sverige brottas med. Och jag tror att de som har valt att hoppa på det här arbetet med att jobba digitalt, vara en framtidskommun och så vidare, jag tror att de fastnar i just den här diskussionen. Vart ska vi med vårt digitaliseringsarbete? Vart är det på väg och varför gör vi det? Är det för alla nya coola appar som finns? Är det för alla nya verktyg som man kan jobba med i skolan för att öka fingermotoriken eller läsförståelsen? Eller är det för flipped classroom? Eller varför? Det är inte därför jag står här idag. Ja, det är häftigt och coolt, liksom, men då hade det räckt med ett like på Facebook för det här eventet. Det här, för mig handlar digitalisering i skolan om någonting helt annat. Vi som politiker i Botkyrka, vi har egentligen aldrig sett digitaliseringen och en-till-en-satsningen och allt annat som vi har gjort i den här kommunen som ett plus i kanten på vår verksamhet. Som någonting lite extra. Vi har sett det som en förutsättning för oss att jobba. Vi ser det som nyckeln till framtiden. Och förutsättning för att göra våra elever redo för att kunna klara av de utmaningar som finns i framtiden. I Singapore, vi var där på en konferensresa för något år sedan. Och då pratade de mycket om att göra eleverna future ready. Och det är så vi försöker förhålla oss också till just det här arbetet i kommunen. Och det är också någonting som jag ser som ett av våra huvuduppdrag att faktiskt prioritera. Vi måste prioritera att göra våra elever redo för framtiden. För vi ser ju att samhället utvecklas i en enorm takt. Det som förut var små steg är numera 7-mila steg. Och det går rasande fort. Och vi behöver jobba med att säkerställa att det vi lär ut idag faktiskt är någonting som är relevant för framtiden. Framtidens arbetsmarknad. Vi behöver säkerställa att våra elever återigen då är framtidsredo. Jag brukar försöka säga så här att vi behöver se till att samtiden är redo för framtiden. Och det är inte alltid helt enkelt att göra. Men jag tror att den strategi som vi med Tony i spetsen då, har tagit fram i Botkyrka kommun om att göra elever, eller vi har formulerat som så att eleverna, barn och elevers lärande ska barn och elevers lärande i en digital värld pratar vi om. Och den tror jag är väldigt viktig för att faktiskt kunna jobba vidare med de här frågorna. Och på framsidan av den strategin, jag har ingen bild på den nu, men då har vi en kompass. Och det tror jag är viktigt, för vi måste veta åt vilket håll vi ska gå åt. Och jag tror att digitaliseringen, framtidens lärande, är just den vägen som vi måste gå. Det är bra. Tack för mig. Tack Emanuel. Får man ställa en liten följdfråga? Absolut. Härligt. Du nämnde det här med Singapore-resan som vi gjorde förra året tillsammans. Om du skulle plocka fram de viktigaste saker som du lärde dig under den resan i Singapore och deras fokus. Jag tror det skulle vara intressant.
Hallå. Yep. Så där, nu. Ja, huvudspåret och det som jag såg som det viktigaste lärdomen, det var just det holistiska tänkandet. Hur ser vi, hur kommer vi ifrån att prata devices? Hur kommer vi ifrån att prata om enskilda coola gadgets till att faktiskt se vikten av digitaliseringsarbetet som ett led in i att göra våra elever framtidsredo? Och det tycker jag var en väldigt viktig, en väldigt viktig lärdom som vi kunde ta med oss i Singapore. Jobba bredare, sluta prata enheter, sluta prata små saker till att börja ta den riktigt stora diskussionen. Ja, men vad gör vi egentligen? Hur ser vi till att göra våra elever redo för framtiden? Mm. Tack så mycket, Magnus. Mm. Tack. Mm. Bra. Och jag ska försöka spinna vidare på hela det här med framtiden. Och då tänker jag att vi nu kommer att använda det verktyget som är förmodligen det viktigaste i Sverige för att stödja lärandet egentligen för våra elever, och det är mobiltelefoner, eller hur? Ni vet detta. I Singapore använder man det väldigt medvetet, väldigt strategiskt, därför att deras fokus är hur ska vi stödja lärandet. Och sen om det är mobil eller något sådär. Så att jag skulle vilja att ni tar fram er mobiltelefoner och går till menti.com. Där får ni en sån här kod. Och det finns ett antal frågor som rör sig om framtiden. Och den här övningen går ut på egentligen, har vi en samsyn kring framtiden? Och hur fort tror vi att det går eller det ska gå? Eller går det inte alls eller ska det inte gå? Och den som svarar rätt får en retweet från mig. Okay, det är extremt värdefullt. Däremot de som svarar fel, då vet jag inte ännu riktigt vad vi gör. Men ja. Kan jag ta bort siffrorna? För jag tänkte vi ska titta på vad ni svarar sen. Det är ett antal frågor där ni ska ställa in när ni tror saker och ting ska hända mellan 0 och 20 år. Och jag tänker, varför 0 och 20 år? Ja. Vem vet vad som händer om 20 år? Va? 20 år är ungefär så att säga när som helst, egentligen 50 år. Kan jag ta bort den här bilden? Okej. Går det bra? Vi låter några minuter gå till några fler har svaret och sen utser vi vinnaren. Och det är stage manager Henrik här som utser vinnaren. Jättekul om de av er som tittar på det här någon annanstans, ni kan också vara med på detta. Det är det som är grejen med internet. Vi kan samverka ändå. Låt oss använda detta. Öka transparensen. Vi har gjort den här typen av övning med alla våra chefer i Botkyrka. Lite andra frågor. Viktigt. Vad tror vi händer? Och svaren blir väldigt olika. En del grupper tror att allting händer om 40 år. Vad ska man göra då om man tror detta? Oj, 84, 86. Vi siktar på 100. Säger du egentligen inte? Blir det bra? Vi kör. Social robot. Jag har träffat en social robot som heter Furet. Jag har spelat ett spel med Furet. Furet sa, Tony, what do you think?
han slog mig på det där spelet, ska jag berätta för er. Ni vet säkert mycket mer om en social robot än vad jag kan. Men det handlar självklart om att man kan använda en robot som kan interagera, som inte ger svar men däremot ställer frågor. Det finns skolor i Sverige som använder den här typen av teknik redan. Botkyrka gjorde inte det. Jag önskar att vi gjorde det. För att testa detta. Och man använder det bland annat för lärande av språk då, för nyanlända fram och tillbaka. Jag läste i morse på Twitter, jag är irländare, ni hör säkert det. Banken på Irland, de säger inom 5 år, 30% av jobben inom banken kommer vara borta. Artificial intelligence. Så tror man på Irland om 5 år. Ja, 10 år. Om det händer då, och sen om det är 10 eller 15 eller 5, hur kommer det att påverka? Vi behöver ställa oss frågan, hur ska vi då jobba? Är det så att vi får tid över? Vad ska vi göra med den där tiden? Vad är kvalitet? För det klassiska är att man börjar med något nytt och sen fortsätter man med det gamla. Och vad händer då? I stort sett ingenting. Det är olagligt att sälja icke-körande bilar. 14,3 år. Och ni vet, motiveringen är att vi är för farliga, vi människor, ute i trafiken helt enkelt. Och det är det som kommer att bli the pivoting point. Och sen kommer det inte spela någon roll om någonting. Men jag älskar att köra min bil! Ja, men är du beredd att betala så här mycket pengar för det då? Därför att ingen vill försäkra det kanske, om ni vet. Vi sa några grejer. Alla i Sverige har en egen digital enhet. 5 år. Jag hoppas inte det tar så lång tid. Och sen kan man undra sig, vad är det för fråga? Vad menas med en digital enhet? De flesta elever har en digital enhet, de har en telefon. Men många av vi vuxna, vi tillåter dem inte att använda den av någon anledning. Och nästa fråga som jag tar fullt ansvar för, de här formuleringarna. Och samtliga läromedel i Sverige är digitala och stage manager som en Tony, vad menar du med digital läromedel? Och han har helt rätt, vad är det för dum fråga? Men, ja, ni förstår. När flyttar vi fram de här positionerna och sånt? Och vad gör man idag många gånger? Många dagar idag, man har boken och sen har man också digitala. Och samtidigt säger vi, ja men vi har inte tid att jobba med utveckling. Ja, hur hänger det ihop? När ska vi bryta? Samtliga elever har en inlag till pedagogiska tjänster. Ja, i Botkyrka är vi i princip där nu idag. Och det finns inget för att hindra er från att göra det heller. Det här handlar inte om pengar. Det handlar inte om kunskap. Det handlar inte om tekniken. Det handlar däremot om en prioritering, vill jag påstå. Och jag kommer att prata, vi är flera som kommer att prata om vilka saker vi försöker prioritera. Vad är viktigt? Vad ska leda verksamheten? Och jag jobbar på utbildningsförvaltningen. Den enda som är viktigt, hur ska vi stödja barnens lärande? Det är det som är grejen. Och om de andra saker jag gör inte stödjer det, ja då säger man, men Tony, du är ute och cyklar helt enkelt. Ja. Virtuella möten mellan pedagoger och vårdnadshavare är vanligast. Ni ser själva hur det här med hela där man träffar läkaren online har slagit igenom enormt i Sverige de sista åren. Man kan tycka vad man vill om det och kvaliteten, men vi ser att det slår igenom. Självklart slår den igenom också inom skolan och så vidare. Det viktigaste är kanske inte, ska vi ha en analog eller en digital möte? Det viktigaste är, kan vi mötas? Kan vi hjälpa kring frågorna? Okej. Då har vi fått en bild av vad ni tycker om framtiden utifrån de frågor jag ställde. Men låt oss titta på vad resten av världen säger om framtiden. Och vad resten av världen, inte hela, jag har plockat några saker, säger om Sverige i den här resan. Och den här bilden, de här presentationerna får ni självklart och alla länkar, så att det är ingen fake news här. Ni får alla källor såklart. Men det här är från World Economic Forum. Och där försöker göra en kartläggning, en global kartläggning. Där man försöker avläsa sambandet mellan
digital mognad av ett land och utvecklingen kring de här frågorna. Och det här är en ganska komplicerad fråga och en ganska komplicerad bild, men jag ska ta några saker kring detta. I stort sett är det alltså 4 kvadrater, och den första kvadraten här nere, watch out, de har inte infrastrukturen, de har inte digitala mognaden, och det händer väldigt lite. Nästa kvadrat, breakout, Kenya är väl en fantastiskt exempel på detta, har inte riktigt infrastrukturen, men där händer det grejer. Ni vet väl att hela det här konceptet med Swish kommer från Kenya, och de har hållit på med det långt innan de kom till Sverige. Vi måste ställa oss frågan, var sker innovationen idag? Handlar innovationen om vem har mest pengar och mest infrastruktur, eller handlar det om någonting annat? Om vi tittar på standout, då har vi Singapore bland annat. Och det var en av anledningarna till att vi åkte till Singapore. Därför att de har en enorm fokus på innovation. Så vi stod där, vi var på en konferens och vi fick hålla föredrag i Singapore också om Botkyrkas resa. Jättekul. Men när utbildningsministern där höll föredrag och lyfte fram all den pedagogiska fantastiska saker som händer i Singapore, sen sa han ungefär så här: it's time to change now. Vi kan inte sitta fast. Vi måste jobba tillsammans med detta. Det var en fantastisk upplevelse. Och det är väl därför också att de är där ute. Ja, sen har vi den fjärde kvadranten där uppe. Ja, där har vi Danmark, Australien, Sverige, Switzerland, Finland, Norway och så vidare. World Economic Forum, för några månader sedan, Sverige är en av de 10 bästa infrastrukturer i världen. Det går inte att ha det bättre än vi har det i Sverige kring infrastruktur. Men det står ganska still. Hur är detta möjligt? Och vad händer om vi inte tar den här bollen? För att världen väntar inte. Det här är utdrag direkt från detta, och standout, det vill säga Singapore. Highly digitally advanced, high momentum, hög förändringstakt. Den kvadraten Sverige är i, high digital advancement, slow momentum. Och det är en av anledningarna vi är här. Hur får vi upp den här takten? Vi vet att vi är tillräckligt vackra, vi är tillräckligt kloka och vi är tillräckligt rika att fixa detta. Men vi måste kanske jobba på ett annat sätt. Och vi måste titta mer på vår omvärld, tänker jag. Det är inte bara World Economic Forum som säger det. SQL, denna veckan. Riken är färsk. Offentlig sektor har hamnat efter. Vad beror det på? Och framför allt, vad ska vi göra åt det? Som är kanske det viktigaste frågan. Vi behöver faktiskt inte åka till Singapore för att titta på inspiration. Vi kan åka till Estland. Och första gången jag hörde om Estonias Estland, heter det, utvecklingsresa till kring digitalisering, det var när jag lyssnade till Darje Isaksson som pratade om Estland och sa att, men Estland, vad jobbar de med? Jo, de jobbar med standarder. De kommer överens. Vi ska jobba på det här sättet. Vi ska komma överens om regelverket. Och då flyttar man fram parametrar. Vi är inte riktigt där här i Sverige. Och vi behöver mötas upp kring de här frågorna. Därför att de här typen av utmaningar, påstår jag, påstår Botkyrka, det går inte att fixa detta själv. Botkyrka kommun kan inte fixa de här grejerna själv. Vi måste ha goda partner i detta. Och Sverige kan inte fixa det själv heller. Det här, vi lever oavsett vad vi tycker i en globaliserad värld. Så att säga. Bra! Med detta tänkte jag lämna över ordet till Kristina. Välkommen Kristina!
Och vi är jätteglada glad att Kristina kommer hit och tar sin tid och prioriterar detta. Och när Botkyrka och Skolfederationen pratar ihop, hur ska vi lägga upp det här? Vi kom överens ganska tidigt där att vi måste ha fokus då på, ja, men vilken värld lever våra barn och lever? För om vi ska göra dem future ready, som Emanuel har sagt här, då måste vi förstå hur deras värld ser ut. Inte min bild av världen. Så att säga. Och det är väl därför vi är jätteglada. Tack. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Mm. Jag heter Kristina Alexandersson och jag ska prata på temat lärande i en digital kontext idag och imorgon. Det där med imorgon brukar jag nästan aldrig säga någonting om. Jag brukar mest säga någonting om igår. För jag tror att det är det vi håller på med och pratar om det som var. Och utifrån det försöker vi då framsäga någonting om framtiden. Så min hjälp kommer att vara någon som levde för ganska länge sedan. Jag arbetar på Internetstiftelsen. Och bara för att ge er en kontext om vem jag är och vad mina erfarenheter är kring lärande, så har jag arbetat med Internetstiftelsens satsningar kring barn och unga. Och det har jag gjort sedan 2009. Stiftelsen startade en satsning som heter Webbstjärnan med målet utav att skolan har all infrastruktur för att kunna använda digitala verktyg och digitala möjligheter. Och så det vi ska erbjuda, det är bara en plattform så att de kan förstå och använda internet på ett bättre sätt. Och han som var min chef då, det var Staffan Hagnell, och han sa så här: ja, men det här kommer funka jättebra för elever. De kommer att kunna använda det här galant och enkelt. Och efter det så har vi, och det var verkligen en stor succé från stiftelsens sida, men det funkade inte riktigt som man hade tänkt sig, och därför hamnade jag med i det här projektet för att ge ett perspektiv på hur skolan kanske fungerar och sådär. Webbstjärnan går nu in på sitt 10:e år. I 10 år har vi hållit på med det här projektet som bygger på samma idé. Vi erbjuder lärare ett verktyg för att undersöka hur webben fungerar och genom det skapa skolarbete på nätet. Till det verktyget så har vi nu lagt en uppsjö med andra saker som vi har för skolan. Jag har Skolfederation än, men den ligger inte på mitt bord. Jag jobbar med barnhack, att lära barn utanför skolan, programmering. Och så nu kommer vi att lansera ytterligare en tjänst som handlar om digital kompetens. Men det är egentligen det som jag har arbetat med hela tiden. Så det var kort om min bakgrund. Den här dagen ska handla om digitalisering. Kanske om skolans digitalisering, kanske om lärande eller digitalisering eller lärandets roll i förhållande till digitaliseringen, eller hur det kommer påverka digitaliseringen. Och då kanske man måste ställa den första frågan som är mycket retorisk. Hur ser du egentligen på skolans digitalisering? Vad tänker du när jag säger ja, men skolans digitalisering? Jag skulle säga att det är liksom en samvetsfråga. Det är den vi måste utgå ifrån. Hur ser vi egentligen på den här verksamheten som vi arbetar mot och med? För det antar jag att ni alla gör. Kanske tänker du, som många gör, att ja, eleverna de är så jäkla tech-savers. De kan allt om IT, de kan allt om internet. De vet precis hur det funkar. De kommer bara köra på, bara de får möjligheterna. Om bara de där jäkla lärarna som är ena riktiga noob, som inte fattar ett skit. Om de bara fattar så kommer de liksom tillsammans kunna erövra världen och vi kommer att kunna gå om Singapore och kommer bli sådär ännu mycket bättre än vad vi faktiskt är. Kanske tänker du så. Kanske tänker du precis tvärtom. Kanske tänker du att det är eleverna som är noobs och lärarna som är tech-saving. Jag vet inte. Min utgångspunkt är den som jag mycket, mycket hör. Det är att, åh, de där lärarna, tänk vad de inte kan så mycket. Och om de bara förstod att använda elevernas kompetens. Jag ska prata om lärande i digitala miljöer idag och imorgon. Och till min hjälp ska jag använda Søren Kierkegaard. Han var en dansk filosof, eller om han var norsk. Han föddes 1813 och dog 1855. Han har skrivit någonting som jag tycker att alla som jobbar med lärande behöver ha med sig. Han säger så här: om jag vill lyckas föra en människa mot ett bestämt mål måste jag först finna henne där hon är och börja just där.
Den som inte kan det lurar sig själv när hon tror att hon kan hjälpa andra. Och så fortsätter han. För att hjälpa någon måste jag i och för sig förstå mer än vad hon gör. Men först och främst förstå det hon förstår. Och kan jag inte det, så hjälper jag inte. Då hjälper inte att jag kan och vet mer. Det här är liksom, för mig är det här essentiellt. För att man ska försöka hjälpa en verksamhet, eller sjösätta någonting, eller få fart på någonting. Om vi inte vet var den som vi vill hjälpa befinner sig, då kan vi inte hjälpa den. Även om vi vet mer, även om vi förstår mer, även om vi tror att vi förstår mer. Vi måste förstå det hon förstår. Det är viktigt. Och då tänker jag, eftersom jag kommer från skolan och inte alls har en speciellt, jag är inte speciellt skolteknisk eller politiskt korrekt, men när jag beskriver skolan så tänker jag att skolan har några funktioner vid sidan av att se till så att jag kan arbeta och mina barn är sysselsatta på dagarna. De har ju andra saker att göra. De ska förbereda barnen för livet. Vi vet också att skolan är politiskt styrd. Det finns en skollag och en läroplan som bestämmer vad de i skolan ska göra. De får alltså inte bara hitta på någonting där som det lite passar. Och det är inte heller så att eleverna får göra precis vad de vill, utan de är i ledning utan någon som styrs någon annanstans ifrån. Det är viktigt att komma ihåg. Men skolans främsta uppgift, om vi nu kanaliserar den till några nyckelord, det är att lära barn att läsa. För det vet vi att de behöver kunna. Vi vet att de behöver kunna läsa. Och ofta tänker vi läsa i form av att de ska förstå och differentiera bokstäver. Men läsa i en digital kontext är så mycket mer än bara läsa de där bokstäverna eller symbolerna som vi har bestämt ska kunna läsas på ett visst sätt. De ska lära sig skriva. Och de ska lära sig att räkna. Men till det har politikerna lagt till en viktig bit. Nämligen att skolan ska också vara med och fostra framtidens medborgare. Och den är lika stor den biten, fast man får inte betyg i medborgarkunskap. Men man ska göra det, och skolans roll är de här funktionerna. Sen handlar ju medborgarskapet om att man ska förstå sin samtid, man ska förstå var vi kommer ifrån och hela den biten. Det här är alla de här historieämnena, samhällskunskap och var de kommer ifrån. Vi har dessutom sagt att skolan är så viktig att den är obligatorisk. Det vill säga alla måste gå i skolan. Vi har någonting som heter skolplikt i Sverige. Det är inte så att vi har gett den här institutionen en liten roll. Vi har gett den en stor och betydande och jätteviktig roll. När vi ska försöka lära dem, då måste vi också förstå var de befinner sig någonstans och vad deras uppgift är. Det är en plats för lärande. Det är en plats för lärande där det sker möten mellan en närbyråkrat och en elev. Ja, förlåt, ni tänker kanske inte på läraren som en närbyråkrat, men den är det. Och ifall vi tittar på det mötet, det lärandet, så låt oss titta på elevens vardag. Inte den vardagen som är schemalagd, som är obligatorisk, som är skolplikt, utan den vardagen som kan vara den som ligger lite utanför. En onsdag i januari 2016. Då gjorde nämligen vi på stiftelsen, vi gjorde det under en hel månad, så gjorde vi en undersökning utav alla, eller en grupp Android-användares användning utav mobiltelefonen. Och i den här urvalsgruppen så fanns det flera elever. De här eleverna, eller den här eleven, det är en flicka. Hon är 16 år gammal och hon går på gymnasiet. Så här ser hennes dag ut. Vid sidan av det där schemat som vi nu inte vet någonting om. Men jag har en föreställning om att ni ungefär vet hur ett schema ser ut. Hennes dag börjar klockan 6.45 med att klockan ringer 4 sekunder. Sen snosar hon och så ringer klockan igen. Sen instagrammar hon och så spelar hon musik och sen ringer klockan igen. Och sen instagrammar hon och så tittar hon på bilder och så Instagram och så Twitter och så Snapchat på kamera. Instagram, Snapchat, Spotify, lyssnar. Lyssna på Spotify, Instagram, galleri, Twitter och Snapchat, Instagram, Twitter, galleri, Twitter, Snapchat, Twitter, Snapchat, Instagram, Snapchat, Snapchat. 8.25 har de kommit till skolan. Nu kommer skolans vardag.
då måste man öppna skolans app. Ta reda på var man ska vara någonstans. Det gör ni 5 sekunder. Sen är det Instagram 49 sekunder, Snapchat 23 sekunder. Sen tittar de på mejlen. Sen Snapchattar de igen. Gmail, Instagram, galleri, kamera, Snapchat, Snapchat. Spotify, skolans app igen. För att ta reda på var är nästa lektion någonstans. Kan vi tänka oss? Jag vet inte. Twitter, musik, Instagram, Snapchat, Spotify, Instagram, e-post. Och så fortsätter hon. 10.43 öppnar hon Chrome. I 5 minuter. Man kan tänka sig att hon söker svaret på en skoluppgift. Eller att hon har faktiskt en skoluppgift som kräver att hon måste söka svar. Det vet vi inte. Men vi kan tänka oss det. Instagram, hon lyssnar på musik. Twitter, Snapchat, Instagram, Twitter, snapp, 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 snapp. Kamera, Instagram, galleri, snapp, snapp, Instagram. Det händer ingenting mellan 12 och 31 och 13 och 48. Det kan tänkas att det är en lektion där man inte får använda mobiltelefonen. Det vet vi inte, men det kan tänkas det. Eller som gymnastik. 13.49 i Gmail måste man läsa mejlen. Gör hon 28 sekunder. Sen Instagrammar hon i 4 minuter och 13 sekunder. Twittrar i 3 minuter. Snapchattar i 2 minuter. Snapchattar igen 14.08. Fortsätter dagen mellan 15 och 21 genom att lyssna på musik, twittra, Instagram, Twitter, galleri, Twitter, Instagram, Twitter, kamera. Skickar ett sms och skickar ett till sms och får ett sms. Och sen händer ingenting mellan 16.39 och 18.05. Då kan man tänka sig att den här flickan faktiskt går på någon sorts träning och inte kan använda mobiltelefonen. Men vi vet inte. Det är bara en spekulation. Telefonen är i alla fall helt oanvänd. Sen går hon upp i kontakter för att ringa ett samtal, kanske till mamma eller pappa, för att se till ifall de kan komma och hämta henne. Kan tänkas. Ringa ett samtal till. Sen är det Twitter, Snapchat, Twitter, snapp, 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 Twitter. Instagram, snapp, galleri, galleri, galleri. Video, galleri, Instagram, Snapchat. GoPro har hon i 23 minuter använder hon den appen. Det är första gången under dagen. Och 19.51 så fortsätter hon med sina bilder. Och sen avslutar hon kvällen med att fortsätta med att jobba med bilder på Instagram, Twitter, snappa, snappa, snappa. Och så Facebookar hon i 23 sekunder. Och det är allt hon använder Facebook under hela den dagen. 21.51 fortsätter hon titta på bilder. 20.51 står det. 21.02 är det Twitter. Sen öppnar hon Chrome i 4 minuter. Kanske behöver hon det för skolarbete. Ingen aning. Twitter, klocka, Instagram. 21.09 går hon in på Tinder i 5 minuter. Och så här, galleri, Snapchat, galleri, Snapchat, galleri, Snapchat, Instagram. Kalender för att titta in vad skolarbetet eller vad verkligheten handlar om imorgon. 21.22 är Snapchat. Och där slutar hennes dag. Den slutar 21.22. Sen lägger hon undan mobiltelefonen för den kvällen. Vi har också tittat, eller min statistikansvarig på mitt jobb, hon har också tittat på en pojke samma dag och vad hans aktiviteter. Och det man kan se det är att pojken och den här flickan, de är inte på något sätt generaliserbara. Vi kan inte säga att tonåringar är så här. Men vi kan säga att deras liv inte kanske utspelar sig bara i skolan, utan hela tiden pågår en digital verklighet vid sidan av. Och det visar också statistiken i svenskan och internet när vi frågar eleverna hur viktigt, eller är internet viktigt eller mycket viktigt för vardags- och studielivet, då säger de att för studielivet så är inte internet lika viktigt som för vardagslivet. 73% av mellanstadieeleverna tycker att det är viktigare, internet är mycket viktigare för det sociala livet eller för vardagslivet än vad det är för skola. Det är först när de går på gymnasiet eller på högstadiet som de börjar jämnas ut. Högstadiet och gymnasiet så jämnas de ut. Vad gör de för någonting då? Vad gör ungarna? Ja, nu har jag gett en bild av det. I svenskan och internet, eller snarare i eleven och internet, så har vi tittat på vilka deras favoritsysselsättningar är på YouTube. Och nu tittar jag på mellanstadiebarnen. Det är ingen större skillnad när jag sen går upp på högstadiet eller gymnasiet. De gör ungefär samma saker. Det är ordningen som ändrar sig. Pojkar tycker om att YouTuber spelar spel, lyssna på musik och chatta. Tjejer tycker om att YouTube, lyssna på musik, besöka eller socialisera, spela spel och ägna sig mycket mer åt bildkommunikation än pojkar. Och för alla de här barnen så är den digitala vardagen helt självklar.
Mobilen och nätet är livet. Det är inte på något annat sätt. Och livet handlar om YouTube, musik, kompisar och spela. Och den analoga världen är skolan. Skolan kanske är att söka digitalt. Det kan vara att skapa digitalt. Men skolan ska också vara att förstå och hantera den digitala vardagen. Hur ser det ut? Det är ett stort frågetecken för mig. Och jag tänker så här. Men så där, det där är väl inget nytt? Det där är inget. Nu slår in öppna dörrar, Kristina. Så var ju ni, vi var unga också. Eller hur? Fast det fanns ingen digital värld då. Men skolan var en sak och livet var något helt annat. Skolan var någonting som vi gjorde så där och sen så ägnade vi oss att försöka leva livet vid sidan av. Men det som jag inbillar mig och som jag tror är så viktigt, det är att lärandet om livet också ska ske i skolan. Vi vuxna måste också vara en del av det. Och vi kan inte tro att bara för att barnens digitala verklighet är så påtaglig, att de vet allting om hur man ska vara eller hur den fungerar eller hur man kan använda dess möjligheter utan oss och de vuxnas stöd. Det tror inte jag. Våra barn eller våra elever eller era elever, de är, det är viktigt också att komma ihåg, när vi tittar på dem, fundera på vad de befinner sig i för verklighet. Var befinner de sig? Och vilken verklighet har de varit med om? Mellanstadiebarnen har aldrig levt i en verklighet utan en pekskärm. iPaden kommer 2010. De är födda någon gång mellan 2005 och 2007. De var 3 år. Eller 5 år när pekskärmen kom. De minns inte en värld utan en pekskärm. Högstadieeleverna, de känner inte till en värld utan YouTube. Där det finns möjlighet att välja vilken kanal man vill. När man vill, och det finns en oändlig möjlighet att alltid hitta distraktion. De som går på gymnasiet har aldrig någonsin levt i en värld utan Google. Där Google alltid har varit ett sätt att hitta svaret på de frågor man har. Det är viktigt att komma ihåg, det är inte den verklighet som vi kanske har med oss. Vi kan ha föreställningar om att de kanske har våra erfarenheter. Men vad betyder det där egentligen? Ja, det betyder, det jag vill att ni ska ta med er, det är att ni måste förstå det hon förstår. För vill ni föra eleven? Eller vill ni att pedagogen ska föra eleven till ett bestämt mål, så måste hon också hitta eleven där den är och förstå det hon förstår för att sen kunna föra henne till det mål som vi har satt. Gör vi det? Och frågan man måste ställa sig också är, var fan befinner vi oss någonstans? Var någonstans befinner vi oss i förhållande till det här? Var befinner sig pedagogerna? Är de noobs? Eller är de verkligen så där teknikfientliga som vi säger att de är? I Skolverkets IT-undersökning så säger faktiskt 4 av 10 grundskollärare att de är mycket. Jag har bara valt dem som säger det här är jättebra. Jag har inte valt dem som säger det här är bra och jättebra. Utan jag har valt bara dem som säger det här är skitbra. Det är 40% av lärarna på grundskolan som säger det. Lite trögare är det med oss gymnasielärare, där är det bara 30%. Icke desto mindre, det är en betydande skillnad. Här är en grupp som är rörlig och de kan hjälpa oss att dra oss mot det målet. Men var befinner de sig? När vi frågade lärarna vad de använder i skolan för lärande, då fick vi ett svar som såg ut så här. Jag tycker att det är väldigt spännande att det här är digitalt lärande i skolan. Schematiskt, det är min tolkning. Appar, Google, Kahoot. Generellt kan vi säga att IT används i skolan, men det kommer ett nytt steg. Eller det steget påbörjade vi på stiftelsen redan 2008 med webbstjärnan. När vi startade webbstjärnan gjorde vi det med förutsättningarna eller föreställningarna om att det som behövs är inte att säga hur man ska använda de här verktygen, utan det är att förstå hur de här verktygen är uppbyggda och vad man kan göra med dem.
Och det har nu landat i skolans tydliga skrivningar i läroplanen som ska vara genomförda hösten 2018. För nu ska skolan stärka elevernas digitala kompetens. De ska lära de som lever digitalt och är födda digitalt och som inte vet någonting annat än att det digitala är en självklar del utav vår verklighet. De ska förstå hur digitala tjänster skapas. De ska förstå programmering, de ska kritiskt kunna granska och förstå hur digitala tjänster och program fungerar. De ska förstå digitaliseringens påverkan på individ och samhälle. De ska kunna arbeta med digitala texter och medier och verktyg. Det här, skulle jag vilja säga, är lärandets utmaning idag. För om lärandet bara har handlat om, fan, vi slänger in en sån här och så använder vi den. Nu ska vi förstå hur den här fungerar också. Nu ska vi förstå och kritiskt granska. Och vi ska kunna förstå alla de medieuttryck som möjliggör med den digitala tekniken. Sören Kierkegaard säger, om jag vill lyckas föra en människa mot ett bestämt mål måste jag först finna henne där hon är och börja just där. Det gäller för pedagogerna. Men det gäller också för oss. För om vi ska kunna göra skillnad för skolans digitalisering, få fart på den, så måste vi också finna henne där hon är och börja just där. Men, säger ni kanske. Eller så säger pedagogerna det. Men allt det där med digitalisering och digitala verktyg, det kan ju redan eleverna. De kan allt om den där digitala världen, för de lever ju redan där. Men betyder det verkligen att de är digitalt kompetenta? Jag tror att skolan behöver bli inte bara mer lik elevernas verklighet. Jag tror att vi gör det enkelt för oss om vi tror att digitalisering handlar om att vi bara ska använda de verktyg som de redan kan. Det är inte riktigt bara så. Det är inte så att vi bara ska finna eleven i hennes mobil och sen föra henne därifrån och förstå hur den funkar. Utan det handlar också, för det räcker inte med att vi bara får in de digitala verktygen. Det räcker inte i sig. Och jag brukar ta det här exemplet, men det är så himla fint. Jag har en pojke, eller jag har tre pojkar. Min mellanpojke, när han var 9 år, så sitter vi hemma och han är verkligen född i en digital verklighet. Och jag inbillar mig ibland att jag kan göra honom digitalt kompetent. Vi sitter och äter frukost. Och så sitter han där och så plirar han över mig över bordet. Och så säger han, du mamma, vet du vad jag gjorde igår? Och jag tittar tillbaka och säger, nej, vad gjorde du? Jag googlar på mig själv, säger han. Och hela hans mamma bara blir alltså supermäkta stolt över att jag får vara med i det här ögonblicket. I mitt barns liv. Och tänker, wow, vad coolt. Och så frågar jag honom så här, men du, vad hittar du för något? Och det här är ett barn som är född 2004. Han vet ingenting om en värld utan YouTube. Han har ingen aning om en värld utan pekskärmar. Alla möjligheter finns. Google har alltid funnits. Den har svar på alla frågor. Jag hittar bilder på dig, mamma. Man måste förstå att min son är mycket medveten om att han har ett jättestort digitalt närvaro. En enorm närvaro. Och den har jag gett honom. Som den otroligt digitalt närvarande mamma jag är, så fotograferar jag mina barn. Mina barn tvingas varje år ge mig julklapp fototid. De måste stå modell. I 10 minuter. Varje söndag. Det är kärlek. De här bilderna har jag också publicerat på nätet. Så min pojk vet att han finns på nätet. Och naturligtvis borde han ha hittat dem när han googlade sig själv. Och då frågar jag. Varför tror du att du bara hittar bilder på mig? Då svarar han. Google är väl trasigt. Och helt plötsligt så är det helt solklart för mig. Han har ingen aning om hur det här funkar. För det är klart att det är trasigt. Annars skulle ju Google ha ju alla svar. Han vet ju att han finns där. Och då säger jag som det är.
du vet, jag har inte berättat för Google att du är du. Så det är därför Google inte hittar dig. Och då tittar han på mig och säger han så här: jaha! Är det så det funkar? Då kan ju du göra det nu. Och där börjar ju en ny utmaning för mig som mamma. Ska jag verkligen göra det? Det är min roll. Och vad innebär det om jag tar det ansvaret att sätta ut honom på Google och bestämma? Det här är nu du i den digitala verkligheten. Det är en utmaning som varje skola, pedagog och alla som jobbar på ett öppet internet behöver diskutera. Vår utmaning i vårt arbete i att stödja skolan i sitt arbete med digitaliseringen, det handlar om att finna pedagogen där hon är. För att hon i sin tur ska kunna finna eleven där den befinner sig för att föra den till målet. Ja, vad krävs då? Jag tänker att det som Staffan tog som så självklart 2008 när vi körde igång webbstjärnan, det är just en fungerande infrastruktur. Jag tänker att internet i skolan borde fungera lika bra som internet i mobilen. För då skulle alternativet faktiskt vara att jag valde skolans internet först. Nu har ni redan förlorat det racet eftersom mobilen vann. Men det betyder ju inte att man inte kan ta upp och börja inse att möjligheterna finns. Men internet i skolan måste inte bara fungera så bra som i mobilen i form av att internet fungerar. Det måste också vara så att jag bara behöver knappa in en enda jävla kod. Sen har jag allt godis där. Är det inte så, så kommer jag välja något annat. Jag kommer kanske inte välja en annan digital plattform. För så där befinner sig eleverna. Och där befinner sig även pedagogerna. Pedagogerna behöver verktyg för att det ska vara enkelt att använda, men de behöver också utmanas i att utmana eleverna. Och eleverna måste utmanas och ge möjlighet att förstå sin och vår digitala vardag. Det är ingen jävla framtid vi pratar om. Det är samtid. Det är nu. Vi vet ingenting om imorgon. Det vi vet något är om idag. Förbered dem för det de behöver idag. Så kommer de klara sig imorgon också. Lärande i en digital kontext kräver att vi hjälps åt. Och för att avsluta med Sören Kierkegaard så säger han som sista del i sin sentens om lärande: all äkta hjälpsamhet börjar med ödmjukhet inför den jag vill hjälpa. Och därmed måste jag förstå detta med att hjälpa inte handlar om att vilja härska, utan att vilja tjäna. Vi tar den en gång till. All äkta hjälpsamhet börjar med ödmjukhet inför den jag vill hjälpa. Och därmed måste jag förstå att detta med att hjälpa inte handlar om en vilja att härska, utan en vilja att tjäna. Tack. Och oj, Kristina. Fantastiskt. Verkligen. Otroligt starkt. Otroligt viktigt. Och vi förstår alla vilka utmaningar vi står inför. Och det vi gör, som Kristina säger, om det inte är good enough, då sticker eleverna någon annanstans. Vi måste förstå den utmaningen. Så att säga. Jag ska försöka samla mig och ställa en fråga efter den känsloupplevelsen. Fantastiskt. Ibland pratar man om att vi måste komma till the pivoting point, eller där vi ska gå över den här the hill, så att säga. Hur ska vi komma dit? För att vi har de här konferenserna, vi vet de här sakerna, va? Vi vet de här sakerna. Men vad är det som gör att vi inte... Varför satsar vi inte helt hjärtat på det här som Singapore gör? Vi behöver inte göra som dem. Men vad behöver vi göra? Vad är grejen? Ge oss två råd. Yes, jag
tror ju på riktigt att förutsättningen är att det måste vara, alltså tröskeln måste vara enklare. Det får inte hända att jag får en blå skärm. Nej. För så fort jag får en blå skärm så är det pinsamt. Alltså, och det måste också vara för elever. Det måste vara enkelt att tillgå och använda de verktyg som, och de måste vara anpassade utifrån de behov som finns i skolan. Och det är inte alltid de är det. De är ofta lite lagom tillyxade för att fungera. Ja. Och då måste jag också då tillstå att pedagogen eller de som köper in för skolan verkar inte heller förstå att man behöver ställa krav. Och det kanske inte finns pengar, det förstår jag också. Men då får ni väl för fan samordna er. För er gemensamt har ni ju en enorm resurs, alla huvudmän i skolan. Därför måste ni jobba en och en. Sista frågan. Det var fantastiskt den här tidsplanen och forskningen på Twitter och hela den där grejen. Din uppfattning, hur bra är vi vuxna inom skolan kring det här med sociala medier? Kan vi tillräckligt mycket för att vägleda våra barn i den värld de redan lever i, så att säga? Din uppfattning? Min uppfattning är att vi är bra på våra människor. Vi kanske till och med förstår lite mer därför att vi har erfarenhet. Ja. Men då handlar det om att hitta dig där du är. Ja. För om jag inte hittar dig där du är, nej, så kan jag heller inte föra dig till att bli mer erfaren. Nej. Jag tror verkligen på Sören Kierkegaard. Ja. Mm. En till applåd till Kristina. Och nu blir det någonting otroligt viktigt. Kaffe.